allihopa, or hello buddy. It's gonna be a Swedish video today for all my two Swedes that probably watch my channel. I'm gonna release a video that's the English version, so let's begin. Nu kör vi. Messa från pappa. Ska vara en 39 form. Det här är en stampad. Man kan se här, alltså det är jättesvårt, men det står 1941, så det, den har varit använd upp till, ja, min gissning är 1950, runt 58, runt där, som att då gjorde de om den. Det ser mycket mer grönare ut i kameran här. Ja, jag har min finska vintermössa från 50-talet som är också en M59 faktiskt. Den, vänta, om ni förlåter mitt smutsiga eller skit, jag har inte klippt mig på jättelänge, men jag ska göra det på 7 december. Så här är jag. Efter det är made in Sweden, det är jättesmart att säga. Kanske. Jag är på att dekorera till jul nu, som att på söndag så är det 1 december. Så vi har satt upp jul. Vi sätter här. De här är där. Så jag har sju, vet du, så är det lyserna. Så det är bra lyser för att filma i alla fall. Så jag har alla knappar på den här. Det hängt i ett garage i, ja fan, något 30 år. Så den är så här använd och väldigt bra. Så jag kan få kragen lite bättre här. Ja då. Nästa grej. Jag har behövt att vicka upp de här ganska mycket. Man är bara, om man är 11 och 1,43, så går inte så bra med det. Jag har ju två, det blir tre huvudbonader. Ja, se här. Jag har, de använder ju också den här jädra, som man hade en, jag tror den hette till och med M39-hjälmen. Men det här är en M26. Den är inte stampad något år, men alltså det står bara liksom LL22 i den. Jag kommer ihåg, jag kan inte leta upp den i. Det står så här där någonstans. Klistermärkena har blivit avrivna. Om ni kan se så är det en liten bit av kvar. Den svarta linjen där och sen andra sidan är lite vitt kvar. Så ja. Där ja. Här känns det till och med lite mera lenare. Ibland så brukar jag ha så här att man har båda på, fast då måste man ha flöjpen när jag välter. Nästa grej är M39 båtmössa. Med, vad heter det här ranket? Alltså jag kommer inte ihåg, men det är två guldiga V. Sen är det guldremmarna på sidan. Det här är en 39. Alla andra skulle ju vara ull. Alltså samma som det här. Insidan är det de som har gjort det, så jag är väldigt, jag får väl nästan ha ut en utskin här. De som har gjort den heter tydligen typ, fan, Svärdelis, okej. Den har läder, så väldigt fint läder. Titta där. Jag ska sätta på den här. Jag har också andra. Jag har en väska från 1913 och en hatt. Och den här. De här kartorna använder de ganska länge. Den här är stampad. Jag kommer inte ihåg. Jag kan faktiskt kolla just nu. Den här båtmässan alltså, den är schysst. Den är läcker. Vilket håll man skulle kunna, just den här biten. Öppnade fel. Okej, den här luktar så gammalt som det kan lukta, alltså.
Man hade den här och vikta över. Knappade i. Vår, just det här. Så är det en kartbok nu. Ska se om jag kan sätta på den. Ja, lite svårt ibland, men... Jag måste pausa lite, den sitter lite upptramp. Okej, så nu har jag stängt den här. Och så har man över den här. Här. Så har jag massa så här kartor i den här också. Av hela Skandinavien och av Sverige. Nästa grej är min... Det här kan ju också vara kanske M59 också. En signalslampa. Man inte ska få batterier till det. Ja, det ska vara grönt det där. Se. Nej, det var ju fan... Det var ju kartgrejen. Förlåt. Det är kartgrejen när man kollar ner på kartan. Det här är grön. Sen... Röd. Och om man har upp båda, det blir lila. Men det här är liksom... Man vill få kolla ner på kartor. Om du kan se där. Jag stoppade in en ficklampa där. Och bara för att se igenom hur det skulle se ut. Då såg det ut så här. Jag tror att man knäpper in de här. Här uppe på de här. Topp. Delarna. Jag hänger bälte på mig just nu alltså. Mitt bälte ligger ner som jag brukar på mig här. Annars blir den för stor. Jag tar knappar alltså. Fan. Fan också, helvete. Jag väntar på den. Man öppnades luckan och allt sånt. Gud. Nej, gå inte iväg. Led upp. Snabbt så, ja. Man ser sin sida ut, men det är när du redan. Så att man är i den där. Jag vet inte om man sitter straight nu. Här gör det nog. Så. Ser det ut. Ryggen ska inte räcka till den här, men jag har inte på mig det för det. Man måste ha ett bälte för det, för den har krokningar. Oj, mina medaljer. Men jag har ju några medaljer här. Jag fick av min träslöjdslärare, så det är schysst. Sen har jag min M26 här. En jag känner har en... Den satt jättetätt den här. Och den M, alltså den där M39 tror jag de heter faktiskt. Det är så mörkt. Där, ja. Nej. Visst, man måste ha igenom den här. Fan, vad tror jag? Jag kan inte bara göra det så. Så, ja. Strömma åt. Stämmer i. Den här kom från en gammal gubbe på Tradera som har haft den liggandes i sin... vedställe där man brukar typ hugga ved, jag menar. Vedhus. Så ser det ut. Det ser ganska schysst ut. Ska få några, inte några men några. Man ska få 3 M56 uniformer och ett par M50. Nej, inte M50. Varför tror jag att det är 56? Det är 59, ja. Jag blandar upp sexorna upp och ner. En par M59-brallor och 3 M59-jackor. Där ser den ut med finska mössan. Jag vet inte, jag har ju en pilot. Jag måste ha tyskt också. 3 grejer tyska, ja. Jag kan sätta på min vintermössa som är så här från 1913. Vänta, jag når inte. Så där, den är jättestor på mig. Alltså den går ner så här. Men det funkar bra. Den är jättevarm. Så det här är bra om man ska liksom ligga och snurra med sitt gevär. Finskar också använder de här. De här jädra grinnar. Jag tror den ska vara i bak, men jag är inte säker om jag ska prova det. Sitt hår blir nog ganska uppröjt om man gör sådär för mycket. Ja, det där känns mycket bättre. Så ja. Nu är det liksom, ni ser, så att den går ner. Insidan. Jag tar. Insidan av den. Är grå. Den är typ bit av rost. Och läderbitar liksom från min väska.
Men jag kommer göra en på tysk uniform. Alltså uniform, jag har inte mycket. Jag har en jacka som var gjord till min storlek och sen andra grejer. Men vi ses i nästa video. Kommer jag en engelsk version av det här, som sagt. Och jag hoppas att ni kan. Förlåt, vänta, jag måste bara. Jag hoppas att ni gillade den här videon. För, ja, men vi ses i nästa video. Hoppningsvis om mars.